Negativa tal. Ja, konstigt nog, det är jättemånga elever som har problem med den här också. Eh, därför att i, i Sverige, jag kommer inte från Sverige som ni hör kanske. Eh, när jag kom till Sverige, när jag har lärt mig om negativa tal så det är svårt för mig, därför jag känner inte det. Eh, min lärare säger så här att en hög det finns eh, Eh, parkering under jorden och det finns eh, lägenheter på jorden. Så vi kan säga att eh, markplanen kan vara noll, så så då. Och sen under jorden kan vara negativ. Men i Sverige, man känner det när det är vinter. Nu när, det, när, jag har spelat in, när jag spelar in den här videon då är det vinter och då känner man att när det är minusgrader, då känns det. Verkligen. Okay, man måste klä på sig ordentligt. Eh, då är det is. Eller vatten blir is. Okej. Okay. Det blir den. Eh, när det är minus. Och man kan säga så här att noll är den som är balanspunkt. Då. Och om du ser här. Varje steg här till höger är lika lång varje steg till vänster. Deras värde blir mindre ju längre från äh, vänster till äh, nollan. Så är det. Den här är det största just nu. Ju nära nollan, vänster till nollan pratar jag nu, det är det största värdet. Men ju längre ifrån nollan till vänster då, då blir det mindre värde. Här, ju längre från i positiva sidan då, ju längre från noll, desto större. Det är lite lättare att förstå här, men här är det lite svårare. När kan man, varför vill man ha den här negativa talet? Jo, ja, det, i början så kanske det finns inget behov, men det samhället som vi lever i det behöver vi. det Till exempel, du ska låna från telefonföretaget så har du kredit. Då har du lånat. Eh, då har du negativ på, på det sättet. Eller har du hoppat för mycket och tömde din, ditt uh, konto så fick du lån från, från uh, banken. Så det blir negativt också. Det är den som de säger. Det är oftast är det kredit eller när Celsius kom på att ja, nollan är när, när vattnet blir is då så har vi efter det så blir det negativt. Det är den som, ja, är varför vi, vi använder dessa minusgrader, plusgrader eller negativ och positivt